God morgon. Nu är klockan, ja, vad är den? Typ efter sex. Och ja, idag blir det en hel dag runt Gran Canaria med buss. Lite osäker på vad jag signat upp mig för när jag läser lite nu, men tydligen så ska det kanske vara någon vingård, det ska vara lite tapas och det ska vara typ runt på hela Gran Canaria. Som du ser bakom för här så det är mörkt ute och jag insåg att ja, jag trodde man skulle bli upphämtad på hotellet, men så var det inte. Man ska bli upphämtad på ett hotell som ligger, jag vet inte, 500-600 meter härifrån i alla fall. Så jag tänker att jag får gå dit och så får vi se vilka andra människor som ska vara med. Kommer att filma hela dagen idag, kanske kör lite drönare. Så vi får se vad det blir. Har egentligen inga tankar alls om hur dagen idag ska bli, med än att jag hoppas att det blir trevligt. Tagit med mig massa vatten och att det ska bli en härlig dag med lite spännande folk och massa trevligt att se. Glad för att du vill hänga med och glöm inte prenumerera, likea och skriv i kommentarfältet här nere om du är andra saker du vill att jag ska göra här på Gran Canaria. För det är fortfarande typ en vecka kvar, har varit här en vecka nu snart. Hej!